SD-toppen Richard Jomshof avslöjar att det är en ökänd vänsterextremist som ligger bakom anmälan mot honom. Det var i slutet av förra veckan som vi uppmärksammade att Richard Jomshof blivit anmäld för gummiparagrafen hets mot folkgrupp på grund av att han har delat två satirbilder. Men det som vi ska diskutera här idag, det är vem är den här personen? Torbjörn Richtoff Englasjö, det är du som har uppmärksammat det här. Kan du berätta, vem är den här personen? Alltså, jag blev inte förvånad över att det var just han. Det är näthatsgranskaren, även kallad då Thomas Åberg. Det här är samma person som har anmält Lennart Mattikainen, Katarina Janors, Åsa Westerberg, som har anmält Samnytt och många, många, många fler. Att det är just han, det bevisar att det här är en anmälan som är gjord för att tysta Richard Jomshof och tysta debatten kring islams utbredning i Sverige. Det här bekräftar även Jomshof själv i det inlägget han gjorde på Twitter som vi uppmärksammade under gårdagen. Mm. Vi uppmärksammade också tidigare idag att det råder en dubbelmoral i den här anmälan och att det inte handlar om vad Jomshof ska ha gjort utan snarare om vem han är. Men just den här näthatsgranskaren, han är ju känd för sitt yttrandefrihetsfientliga arbete. Och vad exakt är det han sysslar med? Kan du berätta lite om hans metoder? Ja, han har i många års tid sysslat med att massanmäla människor som har felaktiga åsikter. Den gör i praktiken att han dammsuger internet efter människor att anmäla. Han skryter om att han går in i Facebookgrupper som är öppna och slutna. Och massanmäler alla som yttrar åsikter som han inte tycker om. Eller åsikter som kan uppfattas som HMF. De anmäler han. Han har sett till att bland annat äldre damer upp mot 70-80 års ålder blivit dömda och fällda för lagen hets mot folkgrupp. Egentligen alla som inte har PK-åsikter riskerar en anmälning från honom. Alltså, han är en fruktansvärd profil. Han bedriver en häxjakt mer eller mindre på människor som har felaktiga åsikter. Han kollar säkert på vårt kommentarsfält. Det är inte helt omöjligt. Det är så han har gjort i flera års tid. Mm. Ja, han är en person som omhuldas av etablissemanget och makten. Och det är inte direkt någon kritisk granskning som har gjorts av honom. Så att han kommer ju undan med väldigt mycket. Och vi på Frihetsnytt är några av dem som tar upp de här kritiska granskningarna av Thomas Åberg och andra aktörer som försöker inskränka yttrandefriheten. Men för det behöver vi din hjälp. Och det bästa sättet att hjälpa oss på, det är att du tecknar en prenumeration på Frihetsnytt. För då får du också tillgång till de här djupa granskningarna som vi gör. Där vi lyfter fram de här sakerna som står bakom låsta artiklar. Men hur påverkar det här yttrandefriheten och samhället i stort när han får hålla på och härja på det här sättet? Det påverkar extremt mycket. Alltså, man ska inte låsa in sig för mycket på vilka han har anmält. Visst, det är stora profiler och Richard Jomshof kanske är den största hittills. Man måste kolla på den större bilden. Hans strategi är det att skapa en rädsla hos människor. Att folk vet om att om jag skriver det här nu, kan jag bli anmäld? Kan jag bli anmäld? Kan jag fällas? Kan jag bli fängelse? Kan jag bli dömd till böter? Det han gör är att skapa en rädsla hos folk från att uttrycka sig. Och därmed blir också yttrandefriheten omskuren i praktiken. Och det sjuka det här är att rättsväsendet, de går med på det här. Rättsväsendet vet mycket väl om vem den här personen är. Men de väljer ändå att ta emot hans anmälningar, genomföra dem. Så jag menar, de är med på häxjakten mot oliktänkande. Det intressanta också med den här personen, det är det att han vill inte att det här ska bli offentligt. Utan de som tar upp och ifrågasätter hans metoder blir oftast, nästan alltid, anklagade och åtalade för förtal. Han försöker dölja vad det är han gör. Det här är en yttrandefrihetshatande vänsterextremist som bedriver häxjakt på oliktänkare. Och sån här person hade satts i fängelse för länge sedan om vi hade ett sunt samhälle med ett sunt rättsväsende. Men det här är en del av maktens strategi. Man försöker skapa en rädsla hos folk. Precis som det fanns i Sovjetunionen, en rädsla för att uttrycka sig. Folk väljer att självcensurera därför att de vet att de kan hamna i beklämmeri med staten och rättsväsendet. Och det är fruktansvärt. Och det är bra att det avslöjas och det är bra att Jomshof står på sig i det här fallet. Mm. Stort tack för de här kommentarerna, Torbjörn. Och stort tack till er som har sett det här inslaget. Vi följer det här ärendet utförligt och vi återkommer hela tiden med nya infallsvinklar i det som sker. Kom ihåg att följa oss på frihetsnytt.se eller på Rumble. För det är de plattformar du kan räkna med att du kan se vårt material. Och du kan framförallt se det ocensurerat. För på YouTube, ja, vi har insett nu mer och mer att det är bara en tidsfråga innan vi ryker slutgiltigt därifrån. Kom ihåg detta och tack så mycket för att du har tittat idag.